Hallå hallå hörni, välkomna tillbaka till en ny video. I dagens video vi sitter här inne i Minecraft. Vi ska köra en liten Skywars match. Det är ju verkligen ord, jag är väldigt bra på Skywars. Jag har vunnit nästan 500 gånger. Så går vi ut och premiera. Like och följ mig på Instagram. Figabossen official heter jag där. All right hörni, vi är inne i matchen. Och här är vi, jag är min lilla Steve skin. Min vanliga skin laddar inte av någon anledning. Men jag har det bäst kit i spelet som ni ser här, shift, men jag får ender pearls och allting. Vi ska ta och vinna den här matchen. Och få, okej. Det är bra, det är bra. Lava hink kan jag ha. Jag vet inte om jag använder den, men kan behöva nödvändigt, man vet aldrig. Här, okej. Jag har full diamant och jag har bra grejer också. Det är en elite plus plus position. Pickaxe kan man behålla och så det här med TNT och så en vattenhink också kan vara bra. Så. Ja, jag måste säga det här är rätt bra grejer den här gången. Där är någon, det var 8 pers kvar redan. Wow, det gick snabbt. Följ efter den här vägen. Jag har ju liksom superbra. Det var lite nära. Hej, här är någon. Wow, de är så bra på att bygga. Wow, såg ni det? Hello. Hej hej, kom hit. Nej, hörde du. Du får inte rymma härifrån. Jag ska dö. Kom igen, du är så låg. Kom igen. Yeah, fick han. Bra. Tog någon attackerar mig. Nu ska vi åka här uppe. För här kan jag sitta och gömma och leta igenom allting jag fick. Bra svärd, bra. Och se, det här ser rätt lovande ut för mig. 5 personer kvar. 4 personer kvar. De alla verkar vara här. Ska jag göra en sneak attack. Okej, de slåss där. Och låt oss kolla på spännande matchen. Och de vann. Okej, då gör jag så här. Kolla där. Boom. Victory! Vi vann! Yes! Det var för den här videon, hoppas ni gillade det. Ha det jättebra, vi ses. Prenumerera, likea. Hej då!